Birger Andersson, Betonggalan precis avslutad. Hur är läget? Ja, det är som en så här ballong som har gått ur mig, tycker jag. Väldigt anspänning. Det här har jag aldrig gjort förr ju. Så att det känns, jag känner mig jätteglad. Jag tycker att det blev ganska bra. Alltså, jag tycker att produktionsbolaget och alla gästerna, jag tyckte det funkar bra. Det var ett galet späckat program från i morse, kan man säga. Ja, men det var det ju. Och så hade vi den här digitala mässan också, som jag har dålig koll på, för då var jag så nervös och gick och mumla fraser. Så det ska bli spännande att höra vad sponsorerna tyckte om det då. Det var ju den 11:e Betonggalan, väldigt speciellt så, men man måste säga att tekniken flöt på bra och ni gjorde ju absolut bästa ni kunde med tanke på förutsättningarna. Ja, men det tycker jag nog. Jag hoppas att det framgick att vi verkligen försökte. Vi har verkligen försökt göra det här så bra som möjligt då. En som vi inte fick kontakt med riktigt där, en vinnare, men det fick vi ju lite senare i programmet då. Så då rådde vi om, jag tyckte det funkar också. Det skapade ju bara lite dramatik. Ja, precis, det ska ju vara det i direktsändning. Det ska märkas att det är det, ja. Nu hade ju i vanliga fall partiet dundrat igång, men du får ta igen det nästa år då. Nästa år blir en riktig, riktig fest. Då tror jag alla verkligen också vill ha fest. Så då ska vi köra stenhårt. Okej, tack så mycket. Ja, tack själv.